Boken Häxhammaren, som kom också i mitten av 70-talet, handlar ju om att Homans förfader var präst. Ja. Som till och med, ja, vad gjorde den här förfadern? Han var inte helt god. Ja, han tyckte väl att han var jättegod, tyckte man på den tiden. För att han var inblandad i häxprocesserna och vittnade mot kvinnor som sen brändes levande. Det var ju ett mörkt kapitel i svensk och liksom internationell historia på den tiden. Och han förekommer i den här boken som är lite grann av en spökhistoria. Och hans djävulen förekommer också, fast vem det är, det talar jag inte om. Då får man läsa boken.